30 sekunder. Femton sekunder. Startbilen rullar, klart för start. Och vi har dem med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Jämn inledning 1, Melby Iron Maid. 2, Asso Ren. 3, Honor. 4, Pomeroy. 1, 2, 4 kör de ledningen Lindroth med full fart i tredje bakom 4, Pomeroy. Invändigt 1, Melby Iron Man. Som tredje häst nummer 2, Asso Ren. Som fjärde häst ser vi nummer 3, Honor, Dennis Rygg 5, Gusto. Där bakom nummer 9, Big Hug. Fram invändigt nummer 11, Lechone Font. Bergetät när vi kommer upp till 500 meter som vi passerar på 1,11,4. Honor finns som första häst i andra spår. Johan Untersteiner i tredje utvändigt. Men nummer 10, MT Oberon. I fjärde utvändigt 6, Joker of Steel. Aloha Ship finns som femte häst på innerspår. Avslutar på innerspåret gör 7, Moon Sirocco. Stiltje i fältet med 1300 kvar. Samtidigt som Lövgren lyfter ut 5, Gusto i tredje. Melby Ironman före Asso Eren, tredje in Pomeroy. Nu fram utvändigt ledaren med ett varv passerat nummer 5 Gusto. Vi öppnade första 1000 på en 15,6. 19 fart andra 500-ringen på det första varvet. Ett Melby Ironman, Gusto på utsidan, Honor i andra ut. Asso Eren i rygg på ledaren, Pomeroy i tredje invändigt. Tredje utvändigt 9 Big Hug, fjärde utvändigt 10 MT Oberon. Femte utvändigt 6 Joker of Steel som fjärdes på innerspåret stiv nummer 11 Alicione Font. Femte invändigt Aloha Ship avslutar i 7 Moon Sirocco. 750 meter kvar till mål. Melby Ironman, en treårig valack efter Ready Cash undan Love and Hate leder. Jagar karriärens andra seger. Gör det med Gusto på utsidan. I tredje nummer 9, Big Hug. Med det bakom 10, MT Oberon, Joker of Steel. Fram som tredje stjärna spår 8, Aloha Ship. 1500 meter, ren 15,9. Rygg på ledan finns 2, Asso Eren. Galopp i kön för 11, Lechone Font. Tredje minut för 4, Pomeroy. Fastlåst mellan hästar nummer 3, Honor. 350 meter kvar till mål, berg i täten med Melby Ironman. Gusto på utsidan, Big Hug i tredje. Johan Untersteiner som andra i tre spår med nummer 10, MT Oberon. Rygg på ledan 2, Asso är Ren som kämpar för att haka på. Vasslås nummer 4, Honor. Melby Ironman med 150 meter kvar till mål. Kommer de andra? Nej, kommer de andra, undrar väl Berg. För han sitter på leken med nummer 1, Melby Ironman. Melby Ironman, Melby Ironman!
2 a.m. yeah, you're right on time. Resultat lopp 2. Här vann nummer 1 Melby Ironman och Robert Berg. 2 är mål nummer 10 MT Obron, Johan Untersteiner. 3 är mål nummer 2 Asso RN, Carl-Johan Jeppsson. 1, 10, 2.